Jobbet börjar närma sig sitt slut och sista helgen ska vi åka på en liten resa. Så alla tjejer ska spela stereotypa killar och alla killar ska spela stereotypa tjejer och så vidare. Mm. Hallå, vad gör ni? Hej, kolla en båt! Är vi då till andra sidan? Simma till andra sidan! Kom så går vi hem nu. William Spets, 17 år, föddes 1996 i Sverige, i en stad som heter Umeå. Dog 2013 även i Umeå, fast på en liten jävla öde ö utanför stan. Lägg av, vi kommer inte dö här. Alltså det kommer vi visst. Vi har ingen mobil och vi har ingen täckning och vi är mitt ute på en öde ö, Linda. Det är klart vi kommer dö. Jag måste på toa. Men jag har pinjäveln. Men då kan vi inte bara simma? Alltså Matilda, vi orkade knappt simma hit när båten sjönk. Hur fan ska vi klara av att simma ända vägen tillbaka? Ja men vadå, vad fan ska vi göra då? Vi kan väl bara vänta. Vi kommer hitta oss, fattar ni inte det? Vi är fan inte ute i Stilla havet. Klart de hittar oss. Vi kommer svälta ihjäl. Men nej. Vi måste göra upp eld. Okej, det här kan gå. Det här blir asbra. Håll kort händerna. Ja. Okej. Det är nu det sker. Fan, den är blöt på insidan. Men ge mig. Helvete! Alltså Leo, du är medveten om att den hade torkat. Okej. Vi kommer dö här. Linda, var inte så negativ. Ja, säger han som nyss hade tillverkat sin egen jävla gravsten. Ah, det är gammalt nu. Människan kom på mig och gjorde eld för miljoner år sedan. Då hade man inga tändare. Allt vi behöver för att göra en stor jävla fet brasa är den här. Pinne! Ja, vad fan händer nu då? Snart, Hampus! Jag måste få en rytm! Jag ser till och med på flygkörning saknas. Man måste blåsa och hacka och... Fan, jag vill googla! Vi förstör av Google! Men å andra sidan, vem fan behöver eld? Vi kan bo här. Vi behöver inte ens bli räddade. Vi kan leva på svamp! Det är Lisbeth som har sagt att man får jättemycket vuxenpoäng av det. Jag har ett spjut! Nu kan vi äta riktig mat och döda djur! Kött! Alltså, kan du sluta tro att någon har magiska jävla pinnar? Den ena tror att han kan fixa eld med dem och den andra tror att han kan fixa mat. Det kommer inte lösa någonting. Vi behöver tändare och restauranger. Och mobiltelefoner. Ja, det gör jag. Vi måste bygga hus. Vad då, ser du som en jävla Martin Timmel eller? Käften! Allt är Williams fel! Du, om inte du hade skit i dina kompisar från första början så hade det aldrig hänt. Nej, vi hade inte ens varit här. Linda, du har inte ens något med det här att göra. Då har du fan visst det! Nej. Och nu när äntligen sa du ut i bilden, ja, vad fan gör du då? Jo, du ska skaffa en ny jävla tjej direkt. Nej men visst, skit i oss, gör det, absolut. Ja, men var är Diego? Men han har lämnat oss! Nej, det har väl ändå inte! Han skulle inte lämna oss, han är ju för fan ledare! Men håll käften och sluta grina! Vi behöver en ledare om vi ska kunna klara oss här! Jag anmäler mig frivilligt! Vilka är med mig? Vänta lite Leo, vi behöver en demokratisk omröstning! Jag anmäler mig också! Nu är det dags att vi kommer ur våra jävla barndomsskal och växer upp! Här på ön blir vi vuxna! Med mig så blir ni glada! Vill du köra med mig? Linda? Vad är Vanessa? Hampus? Har du sett dem spjut? Ja, han kanske har ett spjut, men jag har i alla fall nyckeln till elden.
Vi tar andra sidan ön. Vi ska bygga ett nytt samhälle och börja om från början. Vi lämnar utbörlingen här med bärplockarna och sin hydda. Tror vi bryr oss eller? Vi har i alla fall bärplockarna. Bärplockaren. Svikare! Ja, vi behöver inte hem. Vi är ett bra team i alla fall. Vi tre. Eller hur? Paris? No, thank you. Good team bara. Maybe later. Nu gör vi upp eld. Hej, hej! Come on! Men ta det lugnt. Look, look! It's a tunnel! Secret way! It's cold inside! Oh, fan. Vart är den här? Vi kollar. Vi behöver mer ved. Ursäkta, kan du hjälpa till att hämta ved? We need trees. To the fire, maybe. If you get many trees, we can get a big fire. Tack. Thank you. Hur är det? Det är bra. Det är bra. Det här är... Det är bra. Alltså jag vet inte ens om det är någonting. Men... Fast jag gillar dig, Vanessa. Jättemycket. Jättemycket. Men jag vet inte om jag vill vara tillsammans med någon just nu. Jag vill som inte riskera och hoppa in någonting nytt direkt. Fast jag vet inte om du ser mig på det sättet. Det behöver inte du göra. Jag menar bara att jag har en egen tolkning på dagens... Ja, du fattar. Okej, det är lugnt. Jag går iväg och hämtar lite ved jag också. Bärplockningskarta. Nej! Jag rotade inte i din väska. Det var mer att om du rotar i min... Hittar du ved? Did you find any ved? Trees? Trees? Trees. Not... One, two, trees. No, thank you. Yes. I'm a vegetarian. Du fattar ju ingenting. Alltså, vi går upp igen. Finns det inga lampor eller? Alltså Leo, vi är på landet. Finns ingen el här, det finns inte ens enkel. Electricity! Look! Fan är det här för ställe? Kom fort! Kan du svenska helt plötsligt? Jag lär mig fort. Imponerande. This is a tree and this is a tree. It's a big difference because its numbers isn't in real life. Only in på barkanal. Alltså, det här är fan en karta över den här ön. Vad hände? Okej, ingen panik nu. Det finns säkert en lampa någonstans. Håll bara ihop. Fan. Bärplockarna manus. På svenska. Fan, Diego. Vad gör du här? Hallå. Vad har hänt? Diego, varför är du fastbunden, Diego? Varför har du slipsen i munnen för? Hallå. Men kan du svara eller? Diego. Han är på en helvete. Diego. Han har ju knarkat. Ja, det här är så jävla oacceptabelt. Det här trodde jag inte om dig. Men Linda, han är ju fastbunden. Någon måste ha drogat honom. Jaha. Va? Vad säger han? Skål. Hallå? Okej. Hallå? Leo, hoppas. Hallå?
De jobbade tillsammans och plockade skräp. William var ledsen över att Sara hade dragit till Gotland. De skulle på teambuildingresa med Diego och jobbet. Vänta lite. Helvete. De trodde att mördare jagade dem så de flydde ut på en ö med hjälp av en båt. Bärplockaren såg till att bli av med Diego först och de slapp några vuxna på ön. De hittade en lucka i marken. Alla går ner. Bärplockaren springer sen tillbaka till William för att berätta att de andra är borta. Bärplockaren kom springande. Help, help. Help, help. Your friends, help, kom. Vadå, vad har hänt? De anföll oss. De tog dina vänner. Du måste skynda. Men vänta lite grann. Vadå, kan du svenska nu plötsligt? Det var ett jävla tjatande där. Jag lär mig språk fort. Vi måste skynda oss. William Lennarsson lever lyckliga ihop på en i alla sina dagar. No homo. Lennarsson!